Carl-Oskar Bohlin, minister för civilt försvar, tillsammans med Myndigheten för psykologiskt försvar har ju diskuterat desinformationsrisken och drivit folkbildningsarbete närmast att vara misstänksam gentemot budskap som sprids i Sverige och om Sverige. Försvar har ju diskuterat desinformationsrisken och drivit folkbildningsarbete närmast att vara misstänksam gentemot budskap som sprids i Sverige och om Sverige. Jakob Forsgren, minister för civilt försvar, tillsammans med Myndigheten för psykologiskt försvar, har ju diskuterat desinformationsrisken och drivit folkbildningsarbete närmast att vara misstänksam. Till mitt paradis, jag förlorar mitt förstånd om du inte följer med mig. Jag bråkar med mitt hår och jag utkämpar krig. Jag innehåller allt. Mitt hjärta vill berätta, precis som Astrid Lindgren. Jag har skelett i garderoben från människor som du känt. Jag skålar för sanningen och allt som är sagt. Jag skålar för mannen som sover i din säng.